träffades min vän. Det var för länge sedan, på skolans 65. Och många glada minnen från den tiden lever än. Och jag undrar nu, vad blev det av dig sen? Själv sitter jag nu här och jobbar ifrån 7 till 5. Om ändå sanningen ska fram, här har du den. Jag längtar hit tillbaka till den tiden med vårt gäng, till dig och till vår skolan 65. Ja, det var tider då vi svängde om på stan, från sena kväll långt in på dagen. Ja, det var då vi blev så kära i varann. Vi bytte ring och vi gick alltid hand i hand. Och i von Wicket hördes jukeboxens musik. Tiden har gått fort. Jag önskar att jag kunde backa tiden dit igen och uppleva allsammans om igen. Ja, det är